Så raljant kan du inte vara. För vi ska ju inte göra det svårt för människor som är sjuka. Nej, vi ska göra det lätt att hjälpa folk som är ja, sjuka. Och då så måste vi ta av oss lite skygglappar. Men hjälper man en person som är sjuk genom att fortsätta ge personen det som den blev sjuk av? Jag håller inte med, Martin. Jag håller inte med. För att du måste hålla med. Fan, ska vi rulla igång? Det är att du fick blå färg på nyckeln. Han är liberal i Liberalerna. Precis. Och så har vi den hasch-liberala där borta. Någon SD-are och så sossen där. Exakt liksom. Sänker ut sen och låt skinnskallen ha SD. Ja, det är skönt. Det är jag som tryggat liksom. Och Filip är en förutsägbar socialdemokrat. Ja, exakt. Så. Lite mer åt vänster också dessutom. Ja. Jag tror att det kommer bli ni som snackar mest idag. Men vi kommer ju sitta med här som två moderatorer och försöka och så ihop det så att ni inte behöver bråka med varandra liksom. Får du köra den ordentliga introduktionen här då? Ja, just det. Vi sitter ju här med två extremt rutinerade poliser. Inte mig själv inräknat, utan det är Martin Melin och Erik Petschler. Och ni har ju sett hur det har blivit i Sverige och ni har ju varit med ett tag och sett utvecklingen. Och idag ska vi snacka mycket narkotika, tänker jag. Vad säger du om vi börjar med dig, Petschler? Ska vi avkriminalisera narkotika? Vi kan väl börja med att liksom reda ut lite vad vi pratar om när vi säger narkotika och liksom de olika begreppen. Avkriminalisera eller legalisera. För där upplever jag i alla fall som har varit inne i den här debatten ett tag att man rör gärna ihop lite begrepp och sådär. Mm. Ja, ska vi börja och reda ut begreppen kanske? Ja, men om vi ska börja med narkotika, för det är, för mig blir det ganska intetsägande, eller det är svårt att säga. Min motfråga blir så här: vad menar du, vad är det för droger vi pratar om? Så. Okej, vad ska man ta det? Narkotikaklassade preparat som inte är medicinska då, eller vad är den bästa definitionen? Ja, det rullar ju inte direkt av tungan. Så. Men droger funkar rätt bra, tycker jag. Ja. Och då måste man ju ändå specificera sådär. Men för jag menar, alkohol är en drog, koffein är en drog, nikotin är en drog. Men vi pratar ju om vissa illegala droger när vi, i den här debatten och i diskussionen. Där cannabis har väl varit den mest debatterade drogen. I och med att den är också den mest vanliga drogen. Vanliga illegala drogen. I västvärlden som vi är ju en del av. Så där en vädjan då i samtalet att vi kan liksom prata så. För att förut pratade vi mycket om knark. Det säger ju ännu mindre. Det blir ju att man klumpar ihop, att man säger då liksom att ja, man gör ingen skillnad på till exempel heroin och cannabis. Fast det är helt olika preparat som gör olika saker med kroppen. Så det tycker jag är viktigt. Och sen tycker jag är viktigt, nu nämnde du avkriminalisera, och då brukar man ju, det brukar vi använda i debatten kopplat till eget bruk och till viss del även mindre innehav. Man brukar titta på Portugal, hur de gjorde för ungefär 20 år sedan, lite mer, där man avkriminaliserade bruket och innehav. Beroende på drog så fick du ha olika mängder på dig liksom. Om det var 15 gram cannabis så fick du ha 1 gram heroin och sådär. Men avkriminalisering, då pratar vi om då eget bruk. Det som vi i Sverige juridiskt då säger, det är ringa narkotikabrott inom eget bruk, som svensk polis då beivrar genom urinprov och lagföring. Så. För vi kommer att komma in på legalisering mer sen, just kopplat till cannabis, men det är väl en ganska tydlig definition av avkriminalisering. Och när du nämner Portugal där, och som man har sett, så har det varit ganska mycket positiva effekter på avkriminalisering, medan man har sett i Vancouver så har det ju varit motsatt effekt när de har avkriminaliserat. Men det har funnits rehabiliteringscenter och sånt och system i Lissabon och så där, men det har inte funnits där. Är det något argument som du har emot för avkriminalisering, eller hur känner du, Martin? Ja, alltså jag tycker det är bra det här att vi reder ut om det är avkriminalisering eller legalisering, för det är två helt skilda saker. Och avkriminalisering är ju som vi hade förut i Sverige när det kommer till eget bruk. Och när var det? 88, ja. Ish. Någonting. Lagändringen, man kriminaliserade bruket 88 och sen straffskärpte man ju 92, tror jag. Ja, precis. För jag kommer ihåg när straffskärpningen kom.
på ringa nark. Då var det när man skickade ner alla poliser på plattan, så skulle man ta in alla heroinister, så skulle de pissas av och få 1500 spänn i böter, vilket var helt vansinnigt. Och sen så satt det någon från socialtjänsten och något beroendecenter och försökte liksom tala om för dem att det är dåligt att knarka. Funkar inte. Det var ingen som hoppade av, ingen som slutade knarka. Men vi förstod ingenting där. Varför ska vi hålla på att straffa massa missbrukare som har stått och knäat här nere liksom i 20-30 år? Det är ju ingenting. Så det var helt vansinnigt. Däremot, där vi hade och där det fungerade var ju, för jag var ju med och jobbade även under rave-tiden där. Och där var det ju många unga som vi nu hade då laglig rätt att kunna ta in på pissprov och påvisa att de hade narkotika i kroppen och tala om för deras föräldrar att deras barn knarkade. Det var ganska bra för att kunna göra det. Men din fråga då, det här med det positiva man har sett i Portugal och det negativa man har sett i Vancouver, och jag har inte läst in på Vancouver. Jag pratade med poliser i Ohio mycket där. Mm. Och där har man också sett en ökning av bruket. Där pratar man inte så mycket om missbruk, man pratar om bruket, och de har sett en ökning av bruket, för att amerikanerna har ju inte samma syn på just cannabisen som vi har när det kommer till missbruk. De ser ju inte, pratar man mycket med amerikanare, så de tänker inte att det är hemlösa, tandlösa kriminella som sitter och röker på gräs. Det är inte så i deras värld, utan för dem är det ju amfetamin de pratar om egentligen, eller heroin nu också. Det är, där har ju de sitt missbruk. Men de pratar bruket, hur det används. Och det de har sett där var ju att de såg att bruket gick ner bland 15-18. Att yngre... När man avkriminaliserade det. Ja, exakt. Ja. Eller när man legaliserade det. Detta sagt. Ja, okay. Man legaliserade ju, du får ha upp till... vad det nu är, ounces, så mycket. Och då har de sett att bruket har ökat bland de unga, och där har vi fortfarande kvar den illegala försäljningen, det vill säga de som är under 18. Så den försvann inte riktigt där. Men generellt sett så är det ju så här att min erfarenhet är generellt så här att det är liksom, det är inte så att det är inte fler som söker hjälp till psykiatrin eller vården för att det har avkriminaliserats. Är du med? Alltså det är alltså inte, så att det här du sa om Portugal är ju att där får de ju hjälp samtidigt, men alltså i Vancouver får de inte hjälp. Nej, det är den relevanta skillnaden. Exakt, ja. Och då menar jag att då någonstans är det så att får du hjälp så blir inte problemet lika stort. Men du tycker att det är relevant och huruvida det är avkriminaliserat eller inte? För att det är hjälpen som är det relevanta? Ja, absolut, 100%. Alltså om vi skiljer på avkriminalisering och legalisering, och jag tycker man ska skilja på bruk och missbruk. Och i min värld så är det bruk, det är när du tar någonting för att må bra eller för att uppnå ett visst rus eller uppnå ett visst tillstånd. Om det sen är cannabis eller svamp eller heroin, whatever. Men det är bruk för mig. Medan missbruk, då tar du någonting för att inte må dåligt. Det är min definition på missbruk och bruk. En heroinist idag som står på plattan tar ju inte heroin för att han ska uppnå det här härliga bra. Utan han tar det för att han mår jävligt dåligt om han inte tar det. Då blir dubbla frågor här. Det ena är, borde man inte göra det lättare för folk som då brukar? För då är det kanske något positivt. Och finns det inte en poäng i att man avstigmatiserar det? Liksom att det är lättare att söka hjälp om det är avkriminaliserat? Fast det är inte svårt att söka hjälp idag. Alla missbrukare idag som vill ha hjälp får hjälp. Varenda missbrukare som går och säger, söker vård hos en beroendecenter får hjälp. Så är det säkert, men det är väl mer en kulturell grej att man måste erkänna för sig själv att jag är missbrukare, att det kan vara en stor stigma, och att man sen söker hjälp. När du väl är så här, jag är missbrukare, då är det klart att... Ja, och sen finns det de som inte vill ha hjälp. Det är också de som inte vill ha hjälp. Jag vet inte hur många man har... Liksom, du kan försöka få in folk på LVM, det är liksom, de är tillbaka i missbruket sen igen. Alltså, suget är så hårt, så svårt. Jag pratade med en heroinist som hade varit fri i 10 år som kom tillbaka. Det var helt sjukt. Hade ordnat upp familj, liv och arbete och allting. Eller var med en 10 år faktiskt. Som kom tillbaka och började skjuta heroin igen. Alltså helt sjukt. Och då tänker jag så här, för att jag får ofta frågan liksom just kopplat till människor som då har problem med missbruk och att man tar för mycket, att man liksom börjar
ja, men det börjar gå ut över ens liv, över den sociala kontakt. Så definierar jag ett missbruk. Mm. Eller en överkonsumtion. När det gäller alkohol så är vi ganska duktiga. Där finns det liksom i Socialstyrelsen. De har väldigt många olika definitioner på olika typer av bruk när det kommer till alkohol. De sänkte väl det vad som är för gränsen, att det är typ, ja, två bärs, ja, jag borde veckan, säkert, typ. Helt klart. Men där pratar man om liksom ett bruk som är de allra flesta. Och sen pratar man om en överkonsumtion, ett riskbruk, ett liksom så här. Men de definitionerna gör vi ju inte med de övriga drogerna, utan där är ju liksom allt bruk blir ju per definition ett missbruk eftersom det är olagligt. Och det finns ju ingen liksom vetenskaplig liksom något vetenskapligt som backar upp att det är inte så vi definierar missbruk. Mina erfarenheter är att liksom själva substansen som konsumeras när man är i ett missbruk, det är ofta sekundärt. Och att man, anledningen till att man tar de här drogerna, det är ju för att man oftast har liksom, det är psykiska problem man har. Jag kan gissa att det exemplet du nämnde med han som har varit liksom ren då från heroin i 10 år, ja, men någonting borde ha hänt. Det är ju inte så att hon har haft en heroinabstinens som varar i 10 år och till slut blir det för mycket. Det är inte så det funkar. Så att, utan att veta där, men liksom, det är ju ofta sådana grejer som får människor att tippa över och till exempel börja missbruka igen eller börja missbruka från första början. Ett trauma, en händelse, en psykisk ohälsa som är liksom klinisk, där man försöker döva sin smärta liksom, i brist på bättre ord. Och är inte då problemet traumat och inte drogerna? Det är bara jag vill ju mena det. Att, liksom, för mig blir det Och för att koppla till, det kan mycket väl vara så som du säger, Martin, att man får hjälp för sina missbruk. Att söker man hjälp så finns hjälp att få. Jag tror åtminstone så är ambitionen det. Och härom året så kom det ju en utredning som handlar om samsjuklighetslagen. Där man, för tidigare har det varit så här skönt svensk byråkratiskt att det är kommunen som har hand om liksom missbruksproblematik. Och så är det regionen som har hand om den psykiska ohälsan. Jag menar, det är ju hål i huvudet. Det fattar ju vem som helst att det här hänger ju ihop. Det här växeldrar. Det här är liksom, det göder varandra. Och det är ju bra då att man kan se och få en samsyn på det. Men jag är 100% övertygad om att det finns ett kulturellt och socialt stigma kopplat till människor som väljer att använda droger som inte är alkohol till exempel. Och att det, liksom, det finns en skillnad i omgivningens reaktioner hos någon som, jag säger inte att det är helt ostigmatiserat att liksom komma ut som alkoholist, det finns ett stigma där också såklart, men jag vågar påstå att i en normal liksom, medelklassfamilj så skulle stigmat heroin vara större än alkohol. Får man då tro honom, man drar sig lite för att rätta det från morsan liksom. Absolut, det är så. Och det är ju samma sak också, att alkoholen idag är ju den drogen som är accepterad någonstans. Och det är ju ingen som reagerar om det är någon som är packad. Men skulle du stå någon och knea hög på heroin, så skulle någon reagera, vad fan hände här? Beror på vart du är någonstans. Ja, beror på vart du är någonstans. Men om det är, ja, exakt. Jo, nej, men jag tänkte på i ens bekantskapskrets. Ja, ja. Skulle någon man känner sig komma hem packad och full, man ser någon på stånd som är packad och full, man känner, så reagerar man inte så mycket mer på än så. Men skulle jag se en av mina polare som står och knäar liksom någonstans, Då skulle man undra vad fan har hänt här liksom, ja, så här. Ja. Så att det är klart att så är det ju. Men det här med bruk och missbruk är ganska intressant också att säga, för att det är ju någonstans att den här definitionen jag hade, att du tar för att må bra, du tar för att inte må dåligt. Det var en heroinist som lärde mig den. Så förklarade han hur det var. För han förklarade för mig hur det fungerar när han åker in antingen i fängelse eller på behandlingshem. För han åkte in och ut hela tiden. Han hade ju hängt på plattan i Stockholm här alltså många, många år. Och det roliga var att varje gång han försvann så var han borta ett tag och så hörde man att han var inne. Och sen kom han ut och då hade han lagt på sig 10-15 kilo. Han gillade att snacka bänkpress med mig. Det tyckte han var kul. Och så stod han där ute och så dröjde 4-5 månader, så var han tillbaka och var lika så utmärgad igen. Men han menar ju på så att ingen, han sa så att ingen fortsätter att ta, nu var det heroin vi pratade om här, ingen fortsätter ta heroin efter första gången om det inte är så att, och som inte sen hamnar i ett missbruk. Han sa så här, det här är så många som jag har sett komma ner här nere som har köpt för första gången, tagit för första gången, de ska bara röka det, bara ta lite rök här, heroin så här. Han sa nästan alla kommer tillbaka och fortsätter. Det är väldigt få.
Och där kan vi skilja då till exempel med cannabis till exempel, som ändå är en drog där det finns många som har testat, kört och som sen aldrig mer gör det. Jag har ju polare i USA, testat, kört, lagt av, det var inte för mig och så vidare. Men just heroin, ja, det är ju ett extremfall där. Så är det ju oftast. Och jag skulle vilja tro också att ur hans perspektiv, en veteran missbrukare tung missbrukare ja, som det heter på Sergels torg, han har sitt liksom perspektiv, precis som poliser oftast har sitt perspektiv. Jag märker när jag diskuterar den här frågan med poliser som oftast kommer fram, eller som diskuterar ur perspektivet att man har sett all skit liksom, som droger kan föra med sig. Men det är ju ingen, alltså det händer ju inte någonting i kroppen när man tar heroin för att du står på Sergels torg när du gör det, eller för att du har köpt det. Förhoppningsvis är det bra grejer du köper då, så att det inte liksom är med fentanyl ihopkok, ja, eller liksom slaggprodukter som är dåligt liksom. Eller för starkt. Mm. Eller för starkt, man inte vet vad man drar i sig. Men... eller för svagt, det är ju ännu värre nästan alltså. Men så att den fysiologiska reaktionen på att inta heroin är ju samma som om jag för 2 år sedan så drog jag armen helt och led här. Fick rätt mycket grade A sjukhus morfin. Mm. Det syntetiska heroin, liksom. Det bästa. Mm. Ganska länge under ett dygn liksom. Mm. Och så fentanyl fick jag och skulle dra en ratt igen. Mm. Minns inte det här, men det står i patientjournalen som jag läste, jag tog en skärm, de står det: reponerades med stor möda under kraftigt benzo- och opiatrus. Perfekt. Sounds about right, tänkte jag. Men vilken tur. Ja, men och då fick jag sjukt mycket opiater under det dygnet. Mm. Jag hade ju ingen abstinens efter det. Nej. Och det var ju inte så att jag liksom så här, fan, dit vill jag tillbaka. Nej. Men så att jag menar att vi kan inte bara titta på vad det är för drog och liksom vad den gör med kroppen. Vi måste ju titta på liksom den sociala kontexten, den psykosociala kontexten i vilken de här människorna befinner sig. För att det kanske är svårt att tro för mig också när jag formulerar det, men oh fan, finns det folk som testar heroin som de har köpt på gatan och som inte fastnar? Ja, jag har ju bekanta som har testat, men han sa de allra flesta. Så kan det vara. För vad han menar också på att det är väldigt, alltså det är beroende människor. Vi är beroende av, vad vi än är beroende av, spel, sex, alkohol, whatever. Ja, droger, eller klassisk kalle för det eller något sånt. Klassisk, ja. Vi är blandmissbrukare. Nej, men det alltså man är, du är ju en viss typ av personlighet som gör att du fastnar i detta du fastnar i. Som du säger, det är ju uppe i huvudet som gör då drogen på något sätt förstärker eller försämrar det du har. Men för att du ska söka dig till plattan och där köpa din första heroin, så är du en viss typ av människa. Och de allra flesta här nu, jag jobbar på GLG förut i Gotlandsgruppen, och de allra flesta som man tog där, det var samma sak när vi var ute på Docklands i Nacka här och när vi, under rave-perioden där. Sabbade festen. Sabbade festerna, förstörde festerna. Just det. Ja. La ner Emmaboda-festivalen, gjorde polisen också, fy fan för deras. Ja, och den här i Uppsala är väl inte en sån här Uppsala-reggae-festival i Uppsala, där sabbas det också. Och varje gång, och väldigt få som började med ecstasy faktiskt. Det var få som hade tagit ecstasy för första gången. De hade alltså, håll i nu, tobak. Och bröstmjölk. Och alkohol. om vi kallar det bra. Nej, men många, alkohol och tobak hade alla börjat med. Det var innan, så vet vi det. När vi pratade med heroin där nere, han sa, många där hade börjat med hasch. Rökt hasch, så kom det, börjat. Och så ville de få en annan kick. Så att någonstans, så är du en beroende människa, så söker du hela tiden annat för att få stilla ditt beroende. Som helst, alltså det är, så vet vi att det är. Och då tänker jag så här, för det där är ju också en, det där är ju en hörnsten som svensk narkotikapolitik vilar på, en av, ja, beroende på hur man ser på det, en av ett par stycken. Gateway-teorin, det är det du pratar om, att de flesta då som blir beroende av heroin och missbrukar heroin, de har börjat med hasch. Och det var så man marknadsförde det när man liksom började prata om de här grejerna i 80-talet och liksom att, eller tidigare än så, att hasch leder obönhörligen till heroin. Och det är ju inte sant. Nej, det är klart. Jag menar, det så är det ju. Ja, nej, du pratade om att du har flera liksom kompisar, ja, som har träffat cannabis. Det finns ingenting i THC:n som gör att din hjärna liksom suktar efter opiater. Nej.
Så det har ju visat sig inte stämma. Men jag tänker på allt det här vi pratar om nu. Men om man vänder på det, det filosofiska. Ja. Det vill säga alla som använder hash går inte till heroin. Men alla, citattecken, som har heroin har använt hash. Ah, ja, men det, då pratar vi kausalitet. Exakt. Och liksom så här, det är för att det rör sig i den kriminella banan. Det är för att båda är olagliga liksom. Jag sa på skoj, och Filip var den enda som skrattade, men bröstmjölken då? Mm. Ja, det börjar vi med. Ja. Mm. Så att det blir så här, okej. Men allt det här vi pratar om, när vi pratar om liksom missbruk, vi pratar om människor som mår dåligt. Då blir min fråga till dig, Martin, som och jag vet, jag ska inte klistra på dig att du har tagit ställning aktivt här, men jag hörde dig i en podd med RNS där om kriminalisering, och du pratade med Jessica om det där. Mm. Hur hjälper svensk lagstiftning mot de här problemen? Vad är liksom nyttan med det vi gör? Alltså, ja, när det kommer till narkotikapolitiken så är det så här, vi har ju smuggling, eller vi har framställning, vi har smuggling, vi har försäljning och vi har bruk. Det är de fyra när det kommer till narkotika. Och då hävdar jag att framställning, smuggling och försäljning, där ska svensk rättspolitik vara stenhård. Det ska vara höga straff, det ska vara förbjudet, punkt. Sen har vi de här längst ut, de som då ser till att det här kan fungera, att de tjänar pengar längst ut, brukaren, köparen. Och där menar jag på att har vi folk då som hamnar i ett missbruk, så ska man få hjälp. 100% få hjälp. Däremot de här, att folk håller, att folk, att de här brukarna finns, eller att de är färre än vad de är ju för att det är olagligt. Så att det jag är emot att en legalisering... Det verkar inte vara så, men okej. Okay. Ja, för ja, precis. Jag tror att det gick upp 5% när man legaliserade i Kanada. Men om man får det här lagligt, det innebär att då har vi alltså att tillverka narkotika, smuggla narkotika och sälja narkotika, det är förbjudet. Men att köpa narkotika och använda narkotika, det är lagligt. Det känns som att då är det som att det är en hörnsten som på något sätt... alla hörnstenar krävs för att hålla huset uppe. Mm. Om vi tar bort en hörnsten och tippar lite, då kan man diskutera så här, men om det nu är lagligt att köpa det, varför är det då inte lagligt att sälja det? Och varför är det då inte lagligt att framställa det? Det är grann så jag tänker. Och jag tänker också att liksom när vi pratar narkotikapolitik, och vi pratar svensk narkotikapolitik specifikt, men för vi började samtalet med att ta upp exempel från USA och Kanada och Portugal och så här. Och jag vet inte om... Alltså så här, det är klart att vi ska dra lärdomar av andra länder och hur man ser på de här frågorna. Absolut, det kan vi göra. Men jag tror ändå att vi måste våga experimentera lite utifrån våran svenska kontext. Och jag hör vad du säger, jag kan förstå resonemanget med den här kedjan, att liksom så här, ja, men om det inte är straffbart att använda eller ha på sig eller att köpa eller att sälja, eller om vi stannar kanske vid dem köpa kanske fortfarande blir olagligt i Norge eller Portugal där man liksom har typ av kriminalitet, så kan det bli svårt liksom. Men jag menar, jag kanske inte riktigt köper att vi ska ha den röda tråden i resonemanget heller, för det är olika frågor vi pratar om. Vi pratar om människor som dels får problem med vissa substanser och hamnar i missbruk. Så här, bra. Och sen har vi en majoritet, vågar jag påstå, med viss forskning i ryggen, där de flesta som använder vissa droger inte får problem. Det är liksom, det är majoritet av, oavsett vilken drog vi pratar om, och det finns liksom diskrepans kring hur många procent som faktiskt får problem, och så finns det en viss procent av den procenten som får problem, liksom hur mycket problem får du och vilken hjälp behöver du. Många som tar för mycket ladd på helgerna, de börjar inse liksom att fuck, det här börjar dra ifrån mig, jag slutar själv utan samhällets insatser och framförallt inte från polisens hjälp sida håll. Men för mig blir det då så här, okej, men vad är det vi ska utgå ifrån? Ska vi prata om och vad vi ska göra för den här minoriteten som hamnar i problem? Då är det för mig hål i huvudet att de ska ha straff. Överhuvudtaget. Alltså så här, de ska ha hjälp, inget annat. Vi ska behandla dem som vi behandlar människor med alkoholproblem. Annars blir det liksom, det blir dissonant i huvudet på mig. Jag fattar inte varför vi ser det på det sättet. Och de här som då inte utvecklar problem, de som på senaste år har börjat kallas för partyknarkare och som politiker tävlar om i att liksom skuldbelägga för skjutningar och sprängningar för att man göder gängkriminaliteten. Mm.
Men jag vill ju tro att sättet vi har valt att ha det här på spelar roll också. Och jag menar så här, det är klart att man har ett individuellt ansvar att så här, ah, okay, jag kan köpa det resonemanget till viss del, att så här, om jag köper kokain av den här 15-åringen så kanske han kanske inkräktar på någon annans territorium, så blir han skjuten för att jag har köpt kokain av honom. Men samtidigt så blir det också så här, ja men det blir inte riktigt realistiskt att tro att vi ska fungera på det sättet som medborgare. Vi köper ju knark ändå. Vi köper kokain ändå, uppenbarligen. Och då menar jag så här, istället för att ha någon slags lösning på att så här, sluta köpa kokain, för det verkar inte funka, som du sa på plattan där, att så här, in till SOS och säger sluta knarka, det funkar ju inte. Så kanske vi måste börja titta mer på hur förhåller vi oss till de här grejerna på ett minst dåligt sätt. På ett sätt som kanske gör att ja, men den här 15-åringen kanske inte behöver sälja kokain till andra 15-åringar, eller den här killen som säljer cannabis kanske inte behöver slänga med serbisk Xanor liksom på köpet till folk som bara vill köpa cannabis. Alltså, det finns så mycket problem med att ha den här kriminella marknaden. Men, får jag bara säga, för jag upplever att det starkaste argumentet här borta från är väl att om det är kriminellt så avskräcker man några från att hamna nere i missbruket. Men det är det som är argumentet. Ja, alltså, där det har legaliserats så har ju bruket ökat. Men har missbruket ökat? Ja, men det som vi sa förut, att alltså de som hamnar i ett missbruk är ganska liten del av de som brukar. Men vi får inte glömma bort, om vi backar tillbaka och liksom går ner på liksom diskussion 1.0, så är det så här, är det nyttigt att till exempel röka hasch? Är det bra för kroppen? Nej, men om att bruket ökar är ju fortfarande inte relevant. Alltså det behöver inte vara dåligt för samhället om folk sköter det. Det är ju bara missbruk som är dåligt för samhället. Men är det bra för individen att röka? Men människan, som du säger, att beroende personligheter, det kan vara bra, det finns positiva, men vi kommer ju alltid hitta ett annat beroende som är liksom annat. Ska vi låta 5-åringar röka hasch? Nej. Ska vi låta dem dricka alkohol? Nej, det gör vi inte. Nej. De får inte röka, därför vi har 20. Då har vi sagt att vi har 20-årsgräns på alkohol. Får vi köra i fri fart på vägarna? Nej, det är hastighetsbegränsningar. Ja. Betyder det att alla, om vi skulle ha fri fart, skulle alla köra ihjäl sig då? Nej, skulle de inte. Nej. Vi skulle lika bra kunna ha fri fart i så fall, alltså med det resonemanget. Ja, fast mitt resonemang, om vi ska copy-pasta det här nu, så pratar vi om en trafik som, där vi har valt att reglera vissa saker på olika sätt. Med förbud. Med förbud, med framförallt skulle jag säga med jävligt bra vägar, med vettiga trafikregler, med säkra bilar, med liksom så här, ja, du ska ha säkerhetsbälte på det, för vi visar att det räddar liv. Mm. Och de allra flesta verkar bara, ja, det verkar, vi har sett videorna liksom, vi flyger annars. Och hastighetsbegränsningar, liksom så här, du ska köra i 30 vid skolan. Liksom. På motorvägen så här, ja, du ökar risken exponentiellt att dö om du kör i 160 kontra 110. Även om du förmodligen dör i 110 också. Men så att där finns det ju liksom, där har vi valt att titta på det och säga, men de här åtgärderna behöver vi göra. Men jag menar att med svensk narkotikapolitik, då har vi en åtgärd. Och det är att vi säger åt folk att sluta knarka. Ja, eller en sak också, att vi då, precis som att vi sätter upp hastighetsbegränsningar och säger att här får ni inte köra fortare än så här, här får man inte svänga vänster, här får man inte göra så. Så sätter vi upp en skylt och säger, du får inte köpa den här drogen. Ja, men, och jag menar att det har ju inte funkat. Nej, och samtidigt funkar inte heller de här förbudsskyltarna. För att om du ställer på E4 där det är 70, så kommer 80% köra fortare än 70. Så det förbudet funkar inte heller. Så att alla förbud vi lägger upp kommer alltid brytas av en viss procent av människor. Så är det bara. Ja. Inom trafiken så är det ju majoriteten som bryter mot hastighetsbegränsningen. Så är det bara. Och tittar man på då, om vi tar på narkotikan då, så är det så här, det är olagligt. Men det finns en viss procent idag som bryter mot detta och använder narkotika. Men om vi skulle ta bort och ha fri fart, så skulle fler dö. Och då är svaret på det, tar vi bort det och vi legaliserar, så kommer fler börja, för det vet vi, fler börjar röka. Fler kommer ju köpa om det blir legalt. Och då skickar man dessutom de här signalerna till barn att säga att det här är inget farligt, det här är okej. Okay. Jag håller inte med, Martin. Jag håller inte med, för att jag menar att du måste hålla med. Nej, jag måste inte. Dina Jedi mind tricks funkar inte på mig. Han är riksdagsledamot. Jag brukar säga så här. Jag kommer från psykotaktiska enheten. Jag brukar säga så här, vi tycker olika här. Det betyder inte att du har rätt. Jag menar så här, att det viktigaste är att ha en kultur som gör att folk då inte kör för fort eller så där, och att man är så stor och inte har vi inte lyckats med på. Men du är minst dåliga. Det är minst, vi har kanske ändå kommit närmare där. Så att några kommer köra för fort, så kommer det vara, men vi kanske ändå har det
ganska bra relation. Vi vill ju nå det samma med knarket. Och då gör vi samma sak här. Vi fattar att folk kommer köpa illegala droger. Men vi försvårar det för dem. Och då på så sätt håller vi ner antal brukare, tycker jag. Men kom igen. Och jag menar att med det här förbudet, när vi tar, enligt mitt sätt att se på det, vi tar inga åtgärder förutom att säga att det här är förbjudet, köp inte de här drogerna. Det är det enda vi gör. Det menar jag är en ganska... Ja, men det är väl att släppa det fritt om något. För att jag tänker så här, vi har ju inte släppt alkoholen fri. Det är ju inte det vi pratar om. Bara för att den är legal. Nej. Den är ganska kraftigt reglerad om vi tittar på EU, liksom andra EU-länder. Där vi får köpa alkohol på, i en butik liksom. Mm. Och inte på söndagar. Och inte efter 19. Nej, det är fruktansvärt. Snart men, kommer det även söndagar efter 19. Men ja, nej, jag menar... spoiler. Jag menar att vi har vidtagit åtgärder. Man får inte köpa det här om man inte är 18. Man får inte... Man säger till, hade du väl haft legalisering av till exempel cannabis? Försäljning? Jag var i New York här nu i somras. Nu har de ju öppnat i New York där. Och det kan jag säga, det går inte ens att gå på de här gatorna längre. Alltså det luktar ju... Alltså weed överallt. Helt sjukt, men det är en annan sak. Det är en bieffekt. Det går också att reglera. Ja, det har de ju försökt med också. Att man, ja, det funkar ju inte. Men om man säger en legalisering, men skulle du vilja se då en legalisering försäljning som är okej, men också då att det finns någonting att myndigheterna då, om det är regionen eller vad det handlar om, som går in och stöttar dem som då får problem med det? 100%. Ja. Alltså så här, för i Portugal som vi nämnde, där valde man ju så här, man gick från ett ganska repressivt förhållningssätt till det här problemet. Man pratade, det var polis, ett polisproblem helt enkelt. Mm. Men i och med reformen då 2001, vill jag säga att det var, påbörjades några år tidigare, men det gick väl igenom 2001. Så då gick man ju helt enkelt in och tog pengar från rättsväsendet och lade upp sjukvården. Och det är ju politiskt självmord i dagar som dessa i Sverige, att säga att rättsväsendet ska ha mindre pengar. Mm. Jag fattar det, men liksom, det är ju en åtgärd man gjorde. Och självklart så här, jag menar inte att så här, nu ska vi avkriminalisera bruket och så gör man bara, och så stryker man bara den punkten i narkotikastrafflagen. Nej, det är såklart inte. Vi måste ju se vad som händer. Vi måste ju vidta proaktiva åtgärder för att se hur kommer det här att funka. Men jag menar bara att vi måste ju våga pröva också. För att, jag menar, som det är nu, den här narkotikastrafflagen, den är ju inte utredd. Vi vet inte effekterna. Men ingen av oss här, du vet inte vad om kriminaliseringen har haft önskad effekt, och det vet inte jag heller. Vi vet inte om den har bidragit till att missbrukare får det sämre eller inte. Det vet inte vi, för det har inte utretts. Nej. Men skulle man ha en åldersgräns i så fall på en försäljning? Ja, absolut. Men för det finns inte nu. Nej, och vad skulle man göra då med de som är under 18 år till exempel? Vad skulle man ha då? 16-17-åring, 15-åring? Vad gör man med en sån som har då? Då är det straff. Den skulle få ett straff då, mellan 15-18. Om vi pratar cannabis nu. Till exempel. Ja, vi skiter om, vi, om vi säger att liksom så här, Systembolagets sortiment utökas med cannabis. Yes. Så, för enkelhetens skull. Mm. Eller skulle det vara som med alkohol? Man bara, du får inte ha det men häller ut det. Det vill säga, vi tar det. Ja. Om just cannabis. Och jag kan säga så här. Jag skulle se gärna liksom ganska stränga straff på de som väljer att inte följa de här regleringarna. Det vill säga köpa ut cannabis till minderåriga. Mm, eller sälja till dem. Ja. Nej, och jag skulle säga att köpa ut alkohol till minderåriga, man har ingen emot en straffskärpning där. För det är jävligt det är dumt att göra det. Liksom. Mm. Det är jävligt farligt. Mm. Och så här, 18 år för alkohol, eller förlåt, 20 på bolaget, men du får kröka på lokal. Kellys. Liksom, så jag kan tänka mig, alltså med det lilla jag vet om liksom hjärnans utveckling och sånt så här, ja men stäng på en 24-årsgräns då på cannabis. Hjärnan är inte, alltså speciellt vi smarta killar som där frontalloben inte är färdigutvecklad förrän 23, 24, 25, ja, 25 eller säger man, ja. 39 i vissa konsekvenstänk och sånt. Jag väntar fortfarande. När som helst nu kommer. Men det jag tycker är intressant att diskutera, det är ju det här att om man skulle legalisera, och så säger vi att vi får som i Kanada 5% ökning av bruket, och skulle man, är det då, jag brukar tänka då lite grann, alltså, tänka öppet. Jag kliver ut. Jag är så här, jag, som jag sa, jag är för en absolut restriktiv narkotikapolitik på de här tre som jag sa stenhårt. Den fjärde här vill jag ju se mer. Nu tänker jag kanske inte så mycket cannabis bara. Jag tänker mer tyngre droger. Jag tänker, alltså, som folk får riktiga problem med. Liksom. Jag tänker mer amfetamin och kokain tänker jag mest på egentligen. Mm. Där jag har sett folk i närheten som har fått enorma problem. Alltså, livet har totalt kajkat. Alltså, på grund av de, och vanliga människor. Vettiga, duktiga, dugliga människor. Det har gått helt åt helvete. Men
Då brukar jag tänka så här, om man nu skulle ha legalisera och köra det här och ha det och så, och så är det 5% som ökar att använda då cannabis till exempel. Skulle det sabba tillvaron? Vad skulle det göra med samhället? Skulle det försvåra samhället? Förmodligen inte. Ja, jag förmodligen inte. Och om man då tittar med, så pratar man med psykiatrin som säger så här, ja, men vi har ju x antal personer som kommer till oss som har drabbats av problem på grund av att de har då använt cannabis. Och då är frågan, hur mycket skulle det öka? Vad skulle det påverka? Där har man väl sett exakt samma procent på folk som säger schizofreni som triggas av cannabis. Det är folk som har haft schizofreni oavsett. Mm. Så att det liksom inte finns någon. Men det, ja, men den, det är väl samma som typ, folk som dopar sig som får cancer. Att det växer till sig plötsligt. Att cancergrejerna växer. Alla muskler växer ju. Även cancer växer då på grund av anabola till exempel. Ja, nej, men det hade väl triggat oavsett. Oavsett vill min poäng. Men ja, det, men fortsätt. Men ja, nej, men det är jag intresserad av, vet du. Hur skulle det påverka till exempel din sjukvården? Skulle fler få problem eller inte? THC, jag vet inte, tetrahydrocannabinol, va? Snyggt. Gammal GLG-are. Nej, men, och då är frågan, är den, jag vet inte hur stark den är i regel, det som säljs här och nu. Jag vet att den var enormt mycket svagare på 70-80-talet, så har hänt mycket. Jag vet, men inte, bättre skit nu mer liksom. Det är precis. Men frågan är, men den, då pratar man mycket om att den var cancerframkallande också, att den var så värre. Finns det någonting koll på det? Nej, men alltså det jag har kollat på, alltså så här, det är ju inte bra att dra ner förbränd rök i lungorna, oavsett vad det är du förbränner, så är det ju inte bra liksom. Nej. Och det är väl det man har sett liksom, men det, korrelation cannabisrökning, lungcancer till exempel, ja, men det är ganska litet. Och då är det oftast liksom, ja, men det finns, du kan ju få lungcancer även om du inte röker. Men då är det väl vanligt att man blandar cannabis med tobak till exempel. Men nej, jag skulle inte säga det. Men sen, och sen vill inte jag fastna i den här liksom. Det finns ju en annan ytterlighet på det här spektrat med folk som säger att cannabis är liksom en medicin och någon slags mirakel, att det inte krymper cancertumörer och det häver parken som så här. Det vet vi ju inte. Ja, det finns, nej, och det, jag såg en dokumentär, vet jag inte vad, ett program på TV, men det följt en kvinna under ett år. Som rökte just för någon problem. Och så hade man ju undersökt och så visat att det var ju noll. Däremot placeboeffekten var ju 100%, men alltså var ju noll. Det finns en cannabisforskare som är, han är svensk men verksam i London på universitet, Amir Englund. Och han forskar väldigt mycket på det här. Det är lite lättare i England att forska på med cannabis. Och liksom verkligen så här human experiment. Alltså man ger människor höga doser THC och ser hur de reagerar. Och sen finns det ju också CBD. Ja, som är det som brukar användas liksom, ja, som är lagligt i Sverige också. Som är lagligt i Sverige så länge det inte är. Det får inte marknadsföras som läkemedel. Då är det liksom Läkemedelsverkets regler som kommer in och säger man får inte säga det, att det hjälper mot bla bla bla. Vilket det inte gör. För jag menar, Amir Englund pratar om liksom att de smärtstillande, eventuellt smärtstillande effekter som man har sett på CBD-användning. Men då måste du ändå ha lite THC i. För att det ska funka. Och det måste vara otroligt höga nivåer i CBD. Och CBD är liksom inte rusgivande på något sätt. Men det är en cannabinoid som fäster i det centret i hjärnan. Men han menar så att de här oljorna som man kan beställa då, lagligt på nätet, de innehåller liksom mikroskopiska mängder CBD. Det är helt verkningslöst. Ja, mer. Men just när det kommer till legalisering av cannabis då, eftersom vi ändå är där nu, så alltså, det finns ju argument, hälsoargument både för och emot liksom, alltså eventuella effekter. Men det stora argumentet där brukar väl vara det ekonomiska, att vad det skulle göra med att vi slipper spara in folk för att de röker en joint, och pengarna som staten kan tjäna på att ha kanske monopol på det sådär. Är inte det de stora argumenten för att legalisera cannabis? Jag är ju inte socialdemokrat, så jag brukar jag brukar inte dra skatteintäkterna, men jag tycker att det är ett öppet mål för just socialdemokrater att kolla på skatteintäkter, absolut. Men för mig, och här blir det svårt ibland, märker jag, för mig är det en principiell diskussion. Alltså jag tycker av princip att det är objektivt dåligt att vi har en drog som uppenbarligen verkar användas av väldigt många. Liksom så här, vi pratar om stigma till cannabis, men om vi ska vara ärliga, titta på Netflix-serier, titta på filmer, det är normaliserat nu, vare sig vi vill eller inte. Ja, men det där, så är det, det finns i vår kultur nu. Jo, men det här jag har sagt, jag tror jag sa det i den här podden också, alltså jag tror att inom 20 år så har vi en legalisering, så är det bara. Vi för, kommer väl sitta på bollen här. För jag tror att, men så fort Danmark är väl kanske kommer ha, alltså så fort det kommer gå fort när det väl händer, så är det bara.
Så att det spelar ingen roll. Men då vill inte jag att ni politiker står och säger så här har vi alltid tyckt. Nej, men jag gaslightar en annan. Nej, men jag tror liberalerna är mest emot det av alla liksom. Jag tror det verkligen. Vad fan luff att vårt ungdomsförbund är ju för legalisering så stänker om det. Ja, hälsar de mina. Det är de enda som står för det, så att jag, men herregud, det är, hello, don't shoot me. Nej, men grejen är så, nej, men jag tror att det är så. Sen tycker inte jag att det är bra, men jag tror att det kommer vara så, kommer bli så ändå. Det är mycket som är lagligt som inte är bra idag. Men jag skulle vilja se det du säger är intressant. Det vill säga att vi pratar ju om någonting vi inte vet. Vi pratar om effekter av någonting vi inte vet. Mm. Och jag tycker visst, man ska titta på Portugal och Kanada, vi kan titta på USA och men samtidigt, det är olika kulturer, det är andra samhällen. Vi har ju uppväxta med vodka och hit och dit och allting, och alkoholen på ett annat sätt än vad de har till exempel nere i Spanien, i Italien eller Medelhavet. Vi dricker alkohol på ett helt annat sätt än vad de gör. Så att det är svårt att jämföra olika länder med olika kulturer. Hur skulle vi i Sverige hantera om vi legaliserade cannabisen? Hur skulle hända? Vad skulle ske? Vi vet inte det. Så därför, jag tycker man ska vara försiktig med att gå ut, oavsett om man är för eller emot, och gå ut och säga så här kommer det bli. Och det kommer det vara. Och det är ingen som gör. Det är ingen som gör. Nej, jag gör det inte heller. Jag säger så här, fan, jag vet inte. Enda jag vet är bara så här, jag vill inte att mina barn ska röka cannabis. Nej, det vill inte. Det är väl rimligt. Nej, och då tycker jag så här, och finns det då ett förbud, så fattar de så här, man får inte göra det. Nej, men vad bra. Det är inte bara pappa som säger det, utan även staten säger att man inte får det. Okej, men då kanske det inte är bra att göra det. Och då tänker de så. Och det är där jag grundar någonstans min syn på det. Jo, men samtidigt, min son är 10, fyller 11 liksom. Det här är inte, det är inga frågor från honom. Så här, han är inte där än liksom. Men jag menar, han ser ju att jag dricker bourbon ibland och snusar och så här, röker jag inte liksom. Men han är ju så här i den åldern, så bara, men det där är ju farligt. Ja, det är farligt. Absolut. Snus är väl inte jättefarligt om man jämför med cigaretter. Men han förstår att så här, det där är inte bra för kroppen. Nej, det är inte, men det är gott och det är lugnt, och du ser ju att det här blir inte liksom, det blir inte kaos bara för att pappa har lite bourbon i glaset liksom. Det är lugnt. Så att, men de där diskussionerna tror jag, det har så lite med den legala statusen att göra på vad vi pratar om för substans, att liksom så här, människor förstår att cigarettrökning är dåligt. Och det har vi ju lyckats med utan att pissa av folk och ge hela marknaden till de kriminella. Så har vi inte gjort med cigaretter till exempel. Och jag vill också minnas att det finns en svart cigarettmarknad. Det finns en svart kaffemarknad också. I Nederländerna så är det ju färre ungdomar som testar cannabis än i Sverige procentuellt sett, vad jag vet. Så det har ju ofta motsatt effekt då, för att man vill trotsa sina föräldrar. Det var en stor ökning. Åldersgrupp den stora ökningen i Kanada var legaliseringen 2018. Ja, det är väl äldre antar jag, ganska gamla boomers. Ja, men det är för att, och då tyckte de unga bara som barnen ska röka cannabis. Liksom. Ja, men jag tror att det är svårt också här, återigen det här, att jämföra i andra länder också, för att det, men vi har vår alkohol här hit och dit, och jag vet, jag höll föredrag från skola för 100 år sedan, och då hade jag med bra här, socionomer och fritidsmän, socialtjänsten och så, och då var vi ute i Danderyd och så pratade vi så här, vad tror ni används liksom, vad dricks det mest alkohol, vi pratade om då, vad dricks det mest alkohol här eller i Botkyrka? Och då satt ju alla de här Danderyds föräldrarna där och sa så här, ja, de där Botkyrka kidsen super fulla jämtiga till sitter de med sin räkcocktail med någon sån. Och då så tog han fram statistik då och visade att det var ju Danderyd de söp så in i helvete, för där nere är ju av religiösa skäl där kommer inte så mycket. Och Danderyd då har väl mer, nu snur jag för dem så här, men liksom de är väl så här, ja, men klart ska dricka lite vin för det maten. Nu är det ju 16 ändå, så ja, precis. Nej, men då blev föräldrarna lite förvånade att det var så, men jag tror att svårt också att jämföra länder. Jag tror faktiskt det är andra eller kulturer. Kommuner. Ja, till och med kommuner. Det är väl nästan som andra. Ja. Men då menar jag så här, det är svårt att jämföra länder och man vet inte vad som skulle hända om det sker. Men bör man inte agera på ett sätt då när det finns liksom tvista som vad som är rätt och inte, att agera så att människans frihet är så stor som möjligt. Mm. Så att man borde ha valet. Särskilt ni som är liberaler. Ja, det är det vi människor, fri individer. Men så länge det inte skadar en tredje person eller någon annan. Och då menar vi ju på då att ett missbruk i så fall kan ju skada då andra. Dels kan du belasta sjukvården, det kan vara att du ger ut och kör bil påverkad, bla bla bla. Men det är ju också att du käkar för mycket cheese, börjar bli fet och är på... Ja, absolut. Hälsoprojekt, det är inte ens bara att prata om. Alltså där. Det är, att inte satsas mer pengar på hälsa, det är otroligt. Det dör ju liksom 10 gånger fler i hjärt- och kärlsjukdomar än vad det gör i skjutningar. Och då funkar det inte att bara säga åt folk att sluta käka cheeseburger? Eller? Nej, det funkar inte. Vi var inne på rökningen förut. Man fick in rökningen. Det var ju kampanjer som gjorde det. Non-smoking generation. Det var ju kampanjer, det som handlade om.
som gjorde att man fick ner det. Så att det var inte, och sen så var det faktiskt att det var ju faktiskt lagligt för unga att köpa cigg förut. Så att det var ju, sen gick man in och sa att nu är det 16 eller 18, jag vet inte vad det är för ålder som gäller. 18, ja. Så att, och det bidrog ju också, så att Men det där är ju intressant. Rökningen är ju ett intressant exempel, för där lyckades vi, och jag tror inte att vi hade lyckats med det om det visade sig att så här, nej men man dör inte av att röka cigaretter. Nej. Nu råkar det vara så att man dör faktiskt. Ja. Man kan faktiskt dö av att röka cigaretter. Man kan få allvarliga hjärt. Och man kan lägga en bild där man ser hur någon mår. Lägger man en bild på någon som har rökt cannabis på ett paket. Jävla mätta de där bilderna. Liksom. Alltså när jag var 16 och rökt, feströkte, hade de där bilderna funnits då, det hade varit mycket coolare. Ja, det är en riktig metal. Men att titta på de här scanningsbilderna på någon som har rökt mycket marijuana, det är inte roligt heller. Det är ju det, de är asnöjda och goa liksom. Man har gjort dålig reggae-musik. När det är så insnöat här, vet du. Alltså sitta med någon som har rökt på något så in, alltså jag vet inte, ni har ju kanske pluggat USA också. Jag vet inte, jag pluggade, har hängt med Kapten Röd någon gång liksom. Nej, fan liksom. Alltså, när man satt med de här i, jag pluggade nere i Mississippi dessutom där. Vissa de här som var så pårökta så att det var, man bara tänkte, den här människan är inte på samma planet. Jag vet inte om det varit med någon som har tagit svamp. Det är ju samma sak där också. De är helt wow. Så att, men det är en helt annan sak. Men nu pratar vi ytterligheter också. Så att jag har suttit med folk som har rökt som det, du också satt inte det. Jag tänkte kolla, det är väl många tittarfrågor har vi fått. Och en riktar sig lite grann till dig gällande det här som vi pratar om, gängen. Det är väldigt många gäng som det största, deras största inkomstkälla mer eller mindre narkotika. Nej, det är en av de största. En av de tre största. Välfärd och ekonomisk. Men en av de tre största är ändå narkotikaförsäljning. Ja. Och hur tänker man där ifall inte de här 13 eller 12-åringarna skulle sälja narkotika, ifall då staten skulle ta över och sälja? Finns det en poäng i det? Det är väl många som undrar det. Ja, alltså mellan 1922 och 31 någonting så var det olagligt att sälja och köpa och använda alkohol i USA. Och då växte brottsligheten enormt mycket med både smuggling, tillverkning och försäljning av alkohol som var förbjudet. Då tyckte amerikanska staten att fan, det här klarar vi inte. Vi måste få bort brottsligheten. Vi legaliserar alkoholen. Försvann brottsligheten? Nej. Och det är samma sak här. De här ungdomarna kommer hitta annat att göra. Då kommer de hålla på. Kolla bankerna idag. Vi har ingen kontanthantering idag. Har folk slutat att råna? Är det klockbutiker, hemmarån och så vidare? Alltså, kriminella kommer alltid hitta utpressning. Kriminella kommer alltid hitta sätt att tjäna pengar. Om vi tar ifrån dem möjligheten att sälja hash eller sälja cannabis och tjäna pengar, då kommer de fortfarande ha kvar kokainet, de kommer ha kvar amfetaminet, och sen så kommer de kunna ändra sig mer, öka mycket mer på sin utpressning och på sina rån och så vidare. Det kommer alltid, de kommer alltid hitta andra vägar att tjäna pengar. Det argumentet kan man använda mot det du sa förut, att då kommer ju knarkarna alltid hitta knark också, om man bara vill knarka. Att det hjälper inte att göra saker svårare då överhuvudtaget, att skapa friktion inom något område. Ja, men alltså det här, du gör ju livet för kriminell, du ska alltid göra livet svårt för en kriminell. Och på alla sätt och vis. Tar du bort haschet så gör det inte livet svårare. Det är bara att du flyttar den kriminaliteten. Det enda skillnaden, det blir lite svårare att tjäna pengar då. Nej, de kommer hitta, andra sätt att begå brott. Så är det bara. Och jag menar ju inte att, jag tror inte att det argumentet framförs. Jag vet att det är några ungdomsförbundare som har varit ute och skrivit debattartiklar med ganska klatschiga, klickvänliga rubriker. Liksom så här, krossa gängen med legalisering. Nej, jag tror inte heller att gängen kommer att liksom sluta vara brottslingar och liksom ta jobb på McDonald's om vi legaliserar cannabis. Jag tror inte det. Jag tror att det finns liksom så här. Ett samhälle kommer att ha en organiserad brottslighet i en eller annan omfattning. Och just nu har vi ganska stora problem med det. För det är en organiserad brottslighet som har, precis som du nämnde, har ätit sig in i välfärden. Man liksom finns i liksom civilsamhället på ett helt annat sätt, i politiken till och med. Men jag menar att vi kan ju förhålla oss till, de här, liksom, till det faktumet att vi kommer att ha en brottslighet i landet. Det har vi alltid haft. Liksom. Sen är det vad den gör och hur mycket svängrum den får och hur mycket pengar den kan dra in på vad. Sen finns det ett annat faktum också, menar jag. Och det är ju att så här, ja, men människor tycks verka vilja ta droger. Hur förhåller vi oss till de här faktumerna på, ja, men ett rimligt, rationellt sätt? Ett sätt som är liksom så här, ja, men minst dåligt. För jag är ingen utopist. Jag tror inte på ett narkotikafritt samhälle. Det är trams. Och det tycker jag vi borde backa från som land och säga att det är snömos och fantasier och enhörningar i regnbågslandet. Och jag tror inte på ett samhälle där liksom en eller två eller tre enskilda åtgärder från politiken
löser saker. Men jag menar att det finns politiska åtgärder som gör att vi förhåller oss till olika problem på ett mer eller mindre rationellt sätt. Mm. Och jag samtidigt, ja, och det får man respektera. Jag samtidigt tror ju på ett förbud för att på så sätt hålla ner andelen av de som då vill ta droger ändå. Att göra det svårt att ta droger. Precis som att vi har inte fri fart på motorvägarna för att alla skulle köra, vilja köra fort och vill köra fort. Vi drar ner, så kommer åtminstone ett visst antal procent att hålla de reglerna och köra. Och det vet vi inte om det är så. Jo, vi har haft fri fart och då folk dog i större. Nu har man sänkt hastigheten och färre dörr så att det funkar ju. Men bruket, om vi pratar liksom så här, användning av cannabis. Nej, det vet vi inte. Det vet vi inte. Det har ju gått upp om vi tittar från 80-talet och jämför med nu. Ja. Så då, det leder ju mig att tro att så här, ja, men då kanske inte den lagstiftningen spelade jättestor roll i människors beslut att använda droger eller inte. Jag tror att... Och det vet vi inte. Det vet vi inte heller. Jag säger jag tror. Ja. Jag tror att det verkar mycket som pekar på att till exempel då, människor som hamnar i missbruk kommer göra det oaktat det de använder legala status eller inte. Ja, absolut. För beroende människor kommer alltid på något sätt söka sig till. Mm. Och då menar jag så här... Då ska vi göra det. Vi ska inte göra det svårt för människor att ta droger. Så raljant kan du inte vara. För vi ska inte göra det svårt för människor som är sjuka. Nej, vi ska göra det lätt att hjälpa folk som är sjuka. Och då måste vi ta av oss lite skygglappar som vi har i svensk narkotikapolitik. Mm. Men hjälper man en person som är sjuk genom att fortsätta ge personen det som den blev sjuk av? I Schweiz blev det så. För att, som vi sa innan, det är inte heroinet som gör dem sjuka. De använder heroinet för att de är sjuka. I Schweiz så öppnade man legala heroinkliniker. Kom hit, staten bjuder på heroin. Och det låter ju magstarkt. Mm. Man uppmanade folk så här, rök heroinet. Mm. Då, du kan inte överdosera på samma sätt som intravenöst. I det här centret, kliniken, så fick du din dagliga dos heroin. Den trappades ner. Det var sjuksköterska, det var läkare. Sen fanns det ett jobbcentrum. Som folk så här, ja men fan, jag är bilmäck liksom. Jag var bilmäck. Ja men vad fan, bra, vi har en kontakt här. Men det är inte folk samma... slutade ta droger. Men är inte det samma man gör med metadonprogrammet? Nej, det är det inte. För, det är också en metadonprogrammet, det skulle jag säga är mer så här... Ja, men du är heroin, du är beroende av heroin. Och det ska du sluta med. För det är det som är problemet. Slutar du vara beroende av heroin så kommer ditt liv bli mycket bättre. Och så då byter man ut heroinet mot ett heroinliknande, en opiat. Men heroinet är ju deras medicin. Precis. För att de har en kropp som går sönder. Alltså de mår just, alltså, om du har huvudvärk så tar du en Ipren. Då är Iprenen din medicin. Mm. De har en kroppslig huvudvärk. Och då tar de heroinet och då försvinner den kroppsliga huvudvärken. Ja. Så att i princip så behöver de ha heroin i tiden. Och det sen, som är medicinen i det, som med mitt exempel från Schweiz. Medicinen mot att sluta ta heroinet. Den riktiga medicinen mot det som de försöker döva med heroin. Det var ett sammanhang. Det var ett socialt sammanhang. Det var en känsla av syfte och gemenskap. Mm. Liksom så här. Inte att samhället ser på er missbruk som de gjorde i Schweiz. Needle Park hade de i Bern eller Zürich. Folk bara låg och dog. Mm. Polisen bara... Mm. Jag måste få dra ett forskningsexperiment här. Du känner säkert till Rattopia liksom. Basically det de gjorde där var att Rat Park, för då tog de två råttor först och så stängde de in dem liksom, och så fanns det bara vanligt vatten och så kokainvatten att dricka. Och råttorna hade inget att göra, så här, de drack ihjäl sig på det här kokainvattnet för det fanns inget att göra. Men när de gav råttorna möjlighet att så här, leka med andra partner, så det var fantastiskt fint och det fanns möjlighet till kokainvattnet. Sure, de drack det lite men de blev inte beroende för att de hade goda relationer och ett lyckligt liv. Och det är ju det som är problemet liksom, att det är så här, man vill ju möjliggöra på alla sätt som möjligt i samhället så att du kan bilda goda relationer och ta dig ur missbruk. Och då är ett viktigt steg i den riktningen att avstigmatisera och hjälpa, som i Schweiz liksom. Jag tror det, och det experimentet Rat Park, det var väl det kom till efter Vietnamkriget. Mm. När många amerikanska soldater som hade varit i Vietnam, de började ta heroin. För det fanns rätt så här, det var typ som öl. Nere i Vietnam där. Ja, Vietnam. Det fanns väldigt tillgängligt liksom. Det var opiattriangeln, Sydostasien där, som numera är metamfetamintriangeln. Ja, sådär. Syntetisk metachack. Ja, okay, ja. Mycket billigare. Det är en fabrik. Du behöver inte odla massa valm och grejer. Men då såg de också att liksom så här, ja, men det var många som eftersom man deltog i ett fruktansvärt krig, såg fruktansvärda saker, gjorde fruktansvärda saker, såg sina kompisar dö och skadades,
så började de mådde dåligt och tog heroin. Men det gör ju alla i strid idag. Det är ju bara kolla på ryssarna i Ukraina eller även Ukraina. Ja, de är ju på alltså, knarket i krig ska vi inte underskatta liksom. Nej, och tramadol som de trycker i sig. Tyska Wehrmacht på 40-talet på metakök liksom. Exakt. Mm. Men och då såg man också när de kom tillbaka från det här kriget. Så tänkte man då med våra liksom ögonmått, våra svenska narkotikapolitiska ögon, då borde alla de här vara fast i heroinmissbruk nu. Eftersom de har tagit det under flera år kanske i vissa fall. Mm. Men de flesta, de kom tillbaka till sina familjer, till sitt jobb. Sure, de mådde väl säkert dåligt och var traumatiserade. Men de flesta bara så här, ah, men nu behöver inte jag ta heroin längre. För att nu är jag inte i den här miljön längre. Nu är jag i min rat park där det är skönt. Liksom, där det är bra. Jag har mitt sammanhang, min familj, mina relationer, allting. Det funkar liksom. Men en liten del fortsatte, för de kom hem kanske till ett annat socialt sammanhang där de inte hade några vänner, inte hade familj liksom. Och då, det leder också mig att tro till liksom att det är kanske inte substansen som är problemet i grunden, utan det är det här psykosociala kontexten i vilken människor befinner sig och hur mår vi liksom? Hur ser vi på liksom en vettig tillvaro? För det botemedlet mot heroinister är ju inte att förbjuda heroin, det är goda relationer. Jag tror det motsatsen. Men missbruk är inte nykterhet, nej, det är gemenskap. Men om du tittar på de heroinister som hamnar på anstalt idag, så erbjuds de ju naturligtvis då genom sjukvården behandling, det vill säga avtrappning. Ofta är det ju metadon till exempel. Yep. De erbjuds ju också utbildning och arbetsträning. Men ändå så kommer de ut och fortsätter ta heroin. Och vem vill anställa dem sen? Liksom? Har vi en kultur som vill anställa folk som har tagit heroin? Jag sa ju det. Det där går ju inte. För att om du har 10 stycken som söker jobb som däckfixare och så är det 9 som är ostraffade och en som är straffad. Han som är straffad väljs ju bort ganska snabbt av den arbetsgivaren. Mm. Och det är ju ett kulturellt problem. Liksom. Ja, och då är vi tillbaka till den här utopin. Att alla människor, alltså i Schweiz då, om man tar det här, om vi skulle ta i Sverige, här har ni alla, ni får heroin, men vi kommer trappa ner allihopa här och sen så kommer vi fixa jobb åt er. Om det skulle det vara lösningen, och då är vi tillbaka igen i en perfekta värld, så var har vi arbetsgivarna, var har vi alltså. Jag skulle inte säga att det är lösningen, och jag, om jag var otydlig, så jag tror inte att det löste liksom så här, i Schweiz så tror jag inte att, liksom, att det är noll personer som tar heroin nu. Det är klart att det finns heroinmissbrukare i Schweiz. Men man kom åt problemet med att de låg de facto i drivor och dog och fick ingen hjälp. Hur vi ser på den gruppen människor. Ja. Och jag menar, återigen, nej, jag är ingen utopist. Det är inte en lösning, men det kanske är ett bättre förhållningssätt. Ja, men jag tror ändå att vi har en ganska god syn. Det är ingen som ser ner på en missbrukare på plattan idag. Skulle jag säga att folk tittar inte ens åt deras håll, bara kliver över. Nej, men det är för liksom. Att de är rädda för dem. De är rädda för att de ska bli rånade eller påhoppade. Men det finns ju ingen som tänker vilka jävla svin som står där och knäar. Då tänker de inte. De tycker, oj stack, fan, där står en narkoman idag. De blir ju rädda. Vi som har träffat på dem vet att de är ofarliga i allra största delen. Jag tror att det finns ett socialt stigma. Alltså. Jag tror att det finns en skuld och en skam, och jag tror att det finns en syn hos människor på gemene befolkningen som ser sådana människor som misslyckade. Fast när jag menar det här så menar jag egentligen det här, att se ner på det, menar jag från myndigheter, från kommun, från regioner, se inte ner på missbrukarna, man vill ju hjälpa dem. Exakt, och där har ju vi, alltså så här, om vi tittar från vår gamla myndighet, min nuvarande, din för detta, där har vi gjort en resa. Alltså så här, nu var inte jag polis på 90-talet, det var men hur gick snacket i turlaget på Norrmalm? 100% har det ändrats, att nu finns det mer en syn att vi ska hjälpa dem här än att vi bara ska köra bort dem. Så det har varit bra. Ja, absolut. Och det är det jag menar, jag tror att synen på dem är inte att vilka jävla skitstövlar som står här nere och stör. Ni ska, som det var på 90-talet i början, i alla fall när jag började, när man åkte in och sa så här, vet du vad, vi jobbar till klockan 23 natt, jag vill inte se dig på den här platsen fram till 23, bort. Mm. Så är det inte nu. Nu är det med så här, hur fan mår du? Hur läget? Hur går det? Och sen gå bort. Nej, men jag tror att man är ganska schysst mot dem. Och det här. Och jag har haft en jävligt bra relation. För att när man är på GLG så får man ju en väldigt bra relation med knarkarna där nere. För att det är inte dem man vill åt. De snarare får ju köpa sitt i fritt, gå därifrån. Och så pekar de ut säljaren. Stod man säljaren, det var ju så det funkar. På så sätt klarade de sig. De fick sin dagliga dos, så gjorde de så varje gång. Så att jag tror ändå att man har en det finns en syn idag att vi ska hjälpa folk som har ett missbruksproblem. Sen att möjligheterna finns, att vissa regioner, Stockholm funkar ganska bra, men i mindre kommuner kanske inte är så jävla lätt.
kanske inte finns mycket platser och framförallt inte på behandlingshem. Alltså det är olika regioner, olika förutsättningar. För jag skulle erbjuda alla som har ett problem att få. Jag har en bekant, apropå schizofreni, han fick ju det. Han hade ju ett haschmissbruk. Han började redan när han var 14. Och alltså, det blev ett missbruk. Alltså. Eller det blev ett missbruk. Han missbrukade. Nu var det inne på, då är det inte min definition av missbruk. Att han tog för att han ville hela tiden ha ruset. Mm. Han var en av de här som vi pratade om här. De här som trillade dit direkt och får. Samma sak, jag har en bekant vars kvinnliga vän. Hon tog kokain en gång. Hon blev hooked. Helt sjukt. Mm. Alltså det är så sjukt hur alltså, de finns ju också, de här rackarna. Men högt i sin beroende hjärna. För det, man blir ju inte fysiskt beroende av kokain. Nej, på en gång. I hjärnan. Sen, jag ser, hon blev inte, så låg inte frossa på nytt och tog cola, utan huvudet sa att jag vill ha mer. Det här var häftigt, jag vill ha mer. Och det slutade med att hon åkte runt och horade sig i Europa. Men det här är ju ytterligheterna. De finns alltid, de ytterligheterna. Ja. Och det är också en minoritet. Ja, gud, det är 1% kanske. Av de som använder kokain. 100%. Så att de behöver inte ens prata om. Men alltså, de finns de också. Samma sak, de här som hoppar från balkongen och alltihopa. Det är för att de ser saker. LSD. Jag vågar påstå att de allra flesta som röker cannabis kommer aldrig i kontakt med polisen. Ja, eller sjukvården. Ja. Oavsett om man har problem eller inte. Jag brukar säga lite raljant att så här, om man torskar för inga nark på cannabis, då är man antingen sjuk och otur eller lite dum i huvudet. Ja, förmodligen har du gjort något annat. Förmodligen har du kört på fel plats. Liksom, ja, eller kört bil, eller så har du fightat med någon, eller så har du... Jo, men det är ju en drog att fylla. Liksom. Men bara så här, ringa nark i eget bruk. Jo, men de gånger jag har varit med och pissat av dem, bara för att man tycker, vad fan, väntar lite nu? Då har det ju varit jag vet två fall av misshandel. Ja. Då är det så här, vänta, har du tagit någonting också? Mm. Bara, nej, och så bara ser man. Bara. Men det där är ju intressant. Jag vill höra hur du ser på det. För jag har fått det från andra poliser som ett tag orkade debattera med mig på Twitter. Om man ens ska kalla det för debatt på Twitter. Jag lämnade Twitter 2018. Bra, klokt beslut. Bra för mentala hälsan. Det går inte vara. Jag började 2019. Ja, men, 20% i botar. Man bara, vad sitter och pratar med en dator? Liksom. Jag försöker trappa ner. Mm. Men vad ska jag säga? Jo, då använder man det som argument. Tack gärna. Att i polisens arbete mot tyngre, grövre brottslighet, till exempel hitta vapen, hitta, alltså så här, så var just ringa nark en viktig, liksom, viktig verktyg. Det är en bonus, det är en bonusgrej. Jo, men de menar att det är ingången. Tar vi bort det, så har vi inte ingången, att då hittar inte vi vapen. Och, men det blir så här, i Danmark är ju faktiskt inte bruket kriminaliserat. Nej, jag har svårt att tro att dansk polis inte hittar vapen. Jag skulle vilja vända på det. Jag tycker många av de ringarna som jag har skrivit på under åren i alla fall har kommit till i samband med att jag har ingripit i annan brottslighet. Oh. Men jag vet från GLG att när vi fick ett ringanark så fick vi alltid husis på det. Och det ledde ju till att vi ofta hittade mer saker, eller åtminstone hittade adressböcker eller vad fan som helst. Så att ringanark gav ringar på vattnet, absolut. Men kanske inte den... Kanske inte i den omfånget som man kanske vill ge sken av, att det är vi lös, som säger, vi hittar massa vapenarsenaler, det tror jag inte. Nej. Men däremot, jag vet när vi var ute på krogar och höll på och kollade, och så fick vi någon som vi visste, den där vill vi ändå, det är någonting med honom. Och så ja, okej, ringa nark blev det på honom, perfekt. Och då fick vi husis hemma, så vi kunde hitta grejer. Men det löser ju inte gängbrottsligheten och skjutningar och sprängningar. Men när var du på GLG då? Det här är 95-96. Ja, för jag vet att det kom ett JO-utlåtande typ när jag var ganska ny. Jag började jag tog examen 2010. Mm. Då kom det ett JO-utlåtande, för jag kommer att roterade på något så här. Det fanns ju poliskontor då. Mm. Och då var det just så här. Så hade man jobbat tidigare. Så här, du är påverkad. Då finns det förmodligen narkotika i din bostad. Men JO bara, wow. Det där kan vi inte, det är ingen kausalitet. Vi kan inte bygga den misstanken på det sättet. Vi kan inte göra husransakan på ett sånt ringa brott. Nej, för det gäller innehav kan du få idag på. Innehav får du, ja. Bara bruket. Men bara bruket, nej, det tror jag inte heller. Nej. Men då kör vi bruket och fick det. Ja. Nej, men jag köper att båda dina argument är goda där, Martin. Alltså både att det kommer finnas personer som fastnar i kokain och förstör hela sina liv för att de fick testa det en gång. Och även det att ni har lyckats utreda andra brott på grund av det där. Frågan är väl ändå dock om man som samhälle skulle kunna, liksom, att det blir mindre skada totalt av en avkriminalisering. Att det säger, ja, absolut, i de där fallen så kommer det nog... Ja, någon kanske förstör sitt liv med kokain och det där, men att det ändå är värt det, liksom. Du kan inte se att det finns en sån... Nej, men jag alltså, legalisering kommer jag nog aldrig
Man ska aldrig säga aldrig. En legalisering är jag inte för idag på grund av, som jag sa, det här tillverkning, smuggling, säljning, köp. Då kan inte det vara legalt. Så att legalisering kommer jag aldrig gå med på. Däremot tycker jag man kan diskutera, och det här har jag faktiskt tagit upp rent politiskt också, om man ska avkriminalisera när det kommer till viss ålder. För jag kan tycka så här, att du är 17 år och använder narkotika, jag tycker fortfarande att det ska vara olagligt. Men om du däremot är 38 år och röker cannabis, ska det jämställas då med att vara 17 år och röka cannabis? Och där har jag utrymme för att tycka att man kan diskutera och prata om, och där skulle jag vilja se att någon tar fram ett jävligt bra underlag för att tala om att nej, vet du vad, här kan vi avkriminalisera det. Inte legalisera det, men avkriminalisera det. Från en högre ålder liksom. Ja. Från 25 och uppåt till exempel. Eller vilken ålder man pratar. Så vi börjar få honom här ändå liksom. Nej, men det här har jag pratat om förut. Jag sa att den diskussionen är jag öppen för att ta. Men jag vill gärna se underlag för, och där det behövs, alltså, enlighten me. Och för att du ska få det underlaget, för att vi ska få det underlaget. Ja, då måste vi göra det. Nej, vi måste utreda narkotikalagstiftning. Vi måste utreda för det här är då en del av narkotikalagstiftningen som ska ändras på. Ja. Men för att den ska ändras, jag tror inte man ska ändra lagstiftningen före man utreder vad som händer om vi gör det. Och då har vi ett problem, och det är det att om vi inte testar faktiskt, om vi inte säger att nu under 10 år så provar vi, så vet vi inte resultatet. Nej, men jag menar ju att den utredningen att titta på kriminaliseringseffekter, det är ju inget 10-årigt arbete. Det borde inte vara det. Socialstyrelsen, Folkhälsomyndigheten och en enig riksdag har efterfrågat det här. Men dåvarande regering sa ju nej och gjorde en egen utredning där man specifikt gav direktiv till utredaren att inte titta på kriminalisering eller avkriminalisering. Och så var det några forskare, vad heter han? Jag kommer, förlåt, Albin. Kurven forskar som kanske. Jag lägger in honom i... Ja, men Albin vet jag. Jag var med i hans... Han intervjuade mig för sitt forskningsarbete. Så förlåt Albin att jag missat både ditt efternamn och din kollegas fullständiga namn. Men ja. De gjorde en oberoende utredning på... Som jag också borde veta vilken jävla skola de gick någonstans. Ja, det är pinsamt. Men där de utredde kriminaliseringseffekter. Och kom fram till att så här, den har varit dyr. Det har varit kostsamt, resurskrävande för rättsväsendet, och det har inte spelat så stor roll. Men det är ju inte en utredning som är beställd av sittande politiker. Nej. Så den är vi fortfarande inte i land med. Men det där, jag är så allergisk mot att säga så här, om det finns en professor i Uganda, han säger så här. Jag vill se oberoende och flera, och jag helst vill ha en utredning som några andra tittar på och är kritiska mot. Mm. Eller överens med. Alltså så, för att det här, ja, under pandemin här, det var ju alltså så mycket utredningar man såg och så mycket olika, det spretar åt alla håll. Man kunde hitta en forskare, ordet forskare är så bra, vem är fan är forskare? Man kolla på YouTube. Räcker med att du är inskriven på ett universitet och sen så på ett forskningsprogram så här. Ja, men alltså, det var så mycket forskare och professorer hit och dit som sa det ena och det andra. Så att man kan ju få vilket svar man vill. Och det är också så här, när jag hör vad sa du, att det är kostsamt och resurskrävande. Det är så här, det beror på hur man räknar och beror på hur man tittar. Vad är det? Liksom? Vad är en resurs? Är det vad det tar att utreda? Är det vad det tar att posta och skicka iväg ett urinprov? Är det, ja, bland annat. Ja, precis. Ja, och vad kostar det? Och pröjsar man med då 800 spänn per test och såna här grejer som går in till staten, så får man tillbaka pengar. Och så här. Ja, men, jag tror det är flera tusen nu. Ja, men jag tror att det är 800 efter då, som blir kostnaden faktiskt blir för polismyndigheten till Linköping. Okay. Vad det var. De går ner till, eller vad går det numera? Det är väl Linköping fortfarande, va? NFC. NFC, ja. Ja, precis. Ja. Pisset går väl någon annanstans, för det är väl till rättsmedicinalverket. Ja, det är någon som tar betalt för att göra i alla fall. Och det kanske är blodet som går till NFC. Piss och blod och så växtdelar. Nej, skitsamma. Ja, jag hörde någonstans att det är några 100 miljoner det kostar varje år och så här, och det och hit och dit och vad det kostar. Så att det beror på vad man gör. Men jag är med på, jag skulle vilja ha ett par såna här utredningar. Det där hade varit en, jättebra. Och så får jag en andra, jättebra. Jo, får... men där kan vi vara överens om att den här frågan, att vi har en över 30 år gammal lagstiftning som ingen har velat titta på om den har hjälpt eller inte. Mm. Det måste vi ju veta.
Det måste vi ta reda på. Ja, 100%. Ja, men ja. All och när vi har haft en enig riksdag, Folkhälsomyndighet och en socialstyrelse, ett socialutskott som säger så här: ja tack, vi vill gärna veta det här. Mm. Nej, men jag att det stannar på en minister, det är ju underkänt. Ja, nej, men jag är med. Alltså, alltså lagstiftning måste vara dynamisk. Det måste följa med samhällsutvecklingen. Det har vi inte gjort. Och nu, det ser vi bara på när det kommer till liksom rättspolitiken. Nu är jag glad att vara med i en regering som plockar fram äntligen de här verktygen som behövs. Därför helt plötsligt har politiker upptäckt att oj då, det finns något som heter digitala sätt att kommunicera. Oj då, det visste vi inte. Så, och det här har inte funnits någon lagstiftning. Och det här bara det vi klubbade igenom i torsdags här, helt sinnessjukt. Jag trodde det var så att man får inte avlyssna folk eller pejla folk som har rymt, som är efterlysta. Ja, just det. Nu får man det. Från nu får vi det. Mm. Det är helt sjukt att man får gör det. Bara säga, ja, men vi letar efter en mördare. Ja, men vet du vad? Om vi kollar vad han använde sin mobiltelefon senast. Nej, men det får vi inte göra. Nej, det gör vi inte. Det är ju också hål i huvudet. Och det är fortfarande inte brottsligt att rymma. Nej, det är ju också en... Det håller vi på att titta på nu förresten. Ja, men, jag jagade någon snubbe i Sollentuna en gång som han blev misstänkt för åverkan på gipsvägg. Liksom. Ja, exakt. Ja. Och det skiter han, för han sitter inne på mord. Så här. Exakt. Ja, ja. Nej, men grejen är, jag tycker att lagstiftningen måste vara dynamisk. Den måste följa med i samhällsutvecklingen. Narkotikapolitiken och de lagstiftningar vi har där måste följa med. Hur ser utvecklingen ut i samhället? Ändras vi? Jag tycker till exempel att vi pratar alldeles för lite om mediciner. Alltså den legala narkotikan som finns idag, som läkare kan skriva ut, pratar vi alldeles för lite om. Oavsett om det roppar eller om det är tramadol eller vad det handlar om. Så det talas också för lite om det. Finns det bättre droger än roppar och... Ja, du menar så. Nu ska vi inte prata utomlands igen, men det finns ju jättemycket forskning både i USA och övriga Europa på psilocybin. Ja, i Sverige exempel. Också finns forskning på det. Mm. Alltså aktiva ämnet i viss svamp. Yes. MDMA, ecstasy. Mm. Ja, svamp i sig kan du ta också. Alltså det finns även natursvampen. Alltså inte att utvinner någonting ur det, utan du faktiskt tar de kliniska experimenten. Då har de en typ, det är en ett piller med typ ren psilocybin och bara: oj. Så ska du få träffa djävulen och berätta hur det var när du kommer tillbaka. Ja. Men i traumabehandling, MDMA varit jätteframgångsrikt med PTSD för amerikanska krigsveteraner som är så här: ja, men du vet, jag ska inte prata om det här, men jag mår skitdåligt. Okej, men här får du MDMA, öppnar upp och kan börja prata om det. Jag menar, det måste vi också kunna prata om i ett vuxet absolut, samhälle. Absolut, 100%. Istället för att motsatsen till det här, alltså när det är ju så här, nej, knark. Men jag säger så här, jag menar på, allt sånt här tycker jag är bra, och att man har den diskussionen. Det jag vänder emot, hoppar egentligen, det är som jag sa, det är de här andra tre degen. Alltså folk som tjänar pengar på andra människors olycka. Jag tycker inte heller det. Jag tycker staten ska tjäna pengar på andra människors olycka. Det är sossesamhället. Det gör ju staten idag redan, genom alkoholen ju. Den här vodkan vi sitter och dricker här är liksom, det är ju samma sak. Jag tror jag har druckit 5 glas nu, jag känner ingenting. Nej, är det sponsor här? Eller? Du ska få lite psilocybin sen. Jag tänkte ta oss tillbaka lite grann, för du pratade om det här med en övre åldersgräns. Att eventuellt då, en 38-åring som röker kanske inte ska vara lika allvarligt som en 17-åring. Nej, men ska man titta på det? Är det liksom, och det är samma sak, folk diskuterar doping. Alltså dopningsproblematiken. Ja, ska det vara lika allvarligt för en 17-åring som dopar sig som en 45-åring som dopar sig? Mm. Är det samma sak? Är det lika allvarligt? Alltså det är samma sak där. Den problematiken kan man också prata om. Jo, men för det är också några tittarfrågor. Jag antar att det är från lite yngre följare som undrar det här, för man får ju, om man åker dit för ringa narkotikabrott, eget bruk, då har du det i 5 år i belastningsregistret. Jag har pratat med flera som man har varit på väg att ta eller tagit sådär, som 17 år, som kanske vill in i militären eller polisen eller sådär, och de blir ju lite, om man förstår det med rätt, alltså, de kör där då i 5 år framåt. Tycker du att det det kan man ju diskutera. Jag vet inte, när jag satt med rekrytering på polisen en gång, så hade vi en kille, han var väl typ 28 kanske, och han sa det så här: ja, jag har rökt hasch 2 gånger, det var senast när jag var liksom 17 år så här. Han åkte inte fast för det. Man erkände det. Han bara satt och pratade helt öppet om det. Och bara för att han var så ärlig och rak fick han jättehöga poäng. Rak och ärlig, snyggt. Perfekt. För då pratade vi om så här, men vad fick du för effekter? Vad vill du? Vad gör det som att du, varför har du inte gjort det fler gånger hit och hit och bla bla bla? Och han bara, nej, men jag var nyfiken att testa. Det var ingenting för mig. Hej då. Och så. Men om du har sedan en 17-åring som åkt fast för det och som säger samma saker. Ja, perfekt. Det var inga problem då. Side note. Du kommer ihåg att det var du som höll det samtalet med mig när jag sökte mig.
Var det eller? Mm. Okay. På Pliktberget. Jaha, vad roligt. Ja, det kan, är det Stockholm här? Ja, det kan stämma. Så, ja. Men du tycker inte det är för lång tid, tänker jag, alltså, att man har det i registret fem år? Fem år. Ah, ska det vara tre år då? Alltså det är så här, det, jag har någon sagt så här, kan vi sänka från fem till tre på Ringan Ark? Absolut. För det ska åka till USA, så får du ju, men då måste du kryssa i att du är dömd narkotika, dessutom så är det tufft kanske få efter. Men är det verkligen så att alltså, om du har testat cannabis, att du generellt kan bli polis? Sådär. Jo, inte, ja, det går ju. Jo, visst, okay, absolut. Det, det. Men det är ju de där samtalen som Martin beskriver. Ja, det, när man, det är ju psykologsamtal, och så är det oftast en polis då, som håller, ställer den för lite så här moraliska dilemman. Och liksom så här, vad skulle, skulle du rapportera en släkting som åker för fort? Ja, du kan skjuta någon. Hur skulle det kännas? Ja, precis. Fan, du frågar mig någonting som jag bara blankar med. Det var så jävla roligt. Du frågar vad vi har för styrelseskick i Sverige. Du bara, nej, det är diktatur. Jag svarade kungadöme. Det vi saknar är republik. Och du direkt bara, jaha, vad heter våran president då? Jag bara, det där är så när jag söker livvakter en gång i tiden, och då kör de också, då säger de så här, jaha, du är arbetsmarknadsminister, men med det? Man bara, fan, har vi någon sån? Ja. Nej, där, men det där var intressant. Jag lyssnade på dig i RNS-podden som sagt. Och Jessica, hon har ju lagt fram ett förslag på att dra in passet på brukare. Ja, men vet du vad? Vad vi kom in på där. Ja, exakt. Vad vi kom in på där och diskuterade. Det är ju konstigt alltså. Ja. Nej, men men vad vi diskuterade där, vad jag var inne på det här, att är böter och fängelse, alltså är det straff? Kan vi inte diskutera alternativa straff? Om vi nu ska ha ett straff. Du ska få ett straff. Okej, Jan Emanuel kör för fort. Han får 3000. Det har han aldrig gjort. Han åkte fast bra med körkort så här förra veckan. Åh, fan. Ja. Han får 4,8 i böter. 4800 kronor i böter. Det är ingenting för honom. Det är ingenting för honom. Han har en halv miljard på banken. Det är ingenting för honom. Det är alltså inget straff för honom. Han blev av med körkortet x antal månader. Det var ett straff. Det kanske kan vara så här att om du som i Finland, där är ju anpassat efter din ekonomi, då blir, så motsvarande hade han fått ungefär 400 000 i böter då. Det hade inte heller varit någonting. Ja, men då hade det varit lite mer ett straff, kan man säga. Och då, så vi diskuterar, vad är ett straff? Och för vissa är ju frihetsberövandet ett straff. Det vill säga, nu får du under 6 månader inte bestämma själv vad du ska vara någonstans. Du ska vara i den här anstalten nu i 6 månader. Det bestämmer vi. Det är straffet du får. Därför att du har slagit någon på käften här. Det är straffet. För vissa är det straff. För vissa är det inte, som man hör på såna här telefonavlyssningar och grejer, när de sitter och säger, jag är uppe i Norrland och vilar upp mig här nu ett tag. Det är såna här, det är sjukt alltså. Så vi borde ha mer caterade straff, så att Jan Emanuel kanske ska ha alltså FI-loggan intatuerad någonstans på sig. Vi måste ha mer specifika. Det hade varit ett jävla hårt straff. Han måste köra Toyota Prius. Just det, jag säger att han älskar att köra elbil och så. Nej, men vad var det ni diskuterade? Fler straff för brukare eller innehav. Då sa vi så här, men vad kan vara ett anstraff? Då sa jag, tror att hon sa det så här, men om man drar in passen för någon, att inte den får resa nu under 3 månader. Ja, men förlåt alltså. Men då är det så här, ja, vet du vad, för en person så är det här viktigt. Och nu i sommar får du inte åka utomlands. Ja, varför det? Ja, därför du högg en kille med rispan kille i armen här med kniv. Jo, men det här var ju eget bruk hon pratade om. Ja, jag vet. Och jag pratade mer om straff och lagar på något sätt. Okay. Jag zoomade ut en bit där och tänkte mer större. Uppfattat. Vad är ett straff? För grejen är så här, jag tycker folk som är sjuka tycker jag inte ska straffas någonstans. Jag tycker inte det. Alltså, det har jag sagt förut. Jag tycker inte att en knäare, vilket jag pratar oftare på plattan, att ge honom böter för att han har narkotika i kroppen. Jag tycker inte det ger någonting. Sitter en kille och har rökt på hash, han har rökt upp det borta, men han sitter på medis. Att jag ska gå fram, ta in honom till station, pissa av honom, och så får han en inbetalningskort på 1500 spänn. Så det ger inte mig någonting, och jag tycker inte det ger staten någonting, och det gör inte honom en bättre människa. Jag tycker inte det. Jag gör verkligen inte det. Så att jag är med på så sätt, men frågan är, det jag är ute efter, det är att inte fler ska använda narkotika. Därför, alltså det, och då åter till det här att en 40-åring som vill röka cannabis, ja, men vet du vad, du är 40 år, du är vuxen, du är människa, men jag vill inte att en 14-åring ska börja röka hash. Och för mig, det tror jag vi alla vill, att de inte ska vara missbruk och, ja. Precis, om du säger då att för mig är det viktigt att inte, att så få som många som möjligt börjar. Ja. Och då är min take på det att så få som möjligt ska liksom lida skada av droger. Det känner jag också. Oavsett om det är den som tar det
eller tredje person eller, ja. Alltså, och då menar jag att om få börjar använda, så är det färre som behöver hjälp med sin eventuella skada. Fast nu är vi tillbaka till där vi pratade om så här, det är lite gateway-teori då, för att du kan ju ha ett kokainbruk, har vi varit överens om. Det går att använda ladd då och då utan att få problem. Ja. Men då menar du att förr eller senare så blir det problem? Det kan bli problem. Ja, det kan bli problem, men det behöver inte bli det. Nej, men det kan bli. Det finns fortfarande den här procenten. Ja, och om vi då minimerar antal användare som börjar, så kommer vi också minimera antal som trillar dit. Jag tror inte det. Ja, det borde vara så procent. Om vi säger att 100 människor börjar röka cannabis. Av de 100 så är det 5 som trillar dit och får ett jättemissbruk som inte kan sköta liv och jobb och så vidare. Och om vi då, och nu, då är det legalt. Om vi säger att det är illegalt, det är förbjudet att använda, då kanske det bara är 60 som börjar röka. Och då kanske det bara är 3 som trillar dit. Det är så jag tänker. Statistiskt. Jag är ingen statistiker, men det är så jag tänker. Nej, inte heller. Jag förstår att tänka. Alltså, ju färre som börjar, ju färre kommer trilla dit på missbruk. Och om det är olagligt, så tror jag att det är färre som kommer börja. Och därför så tror jag på det. Där återigen, att omständigheterna som du testar är ju relevanta för huruvida du blir missbrukare eller inte också. Det, substansen är ju liksom inte isolerad. Finns det mycket mer skam så att du inte kan söka hjälp och sånt, som sagt, så kommer du ju kanske bli missbrukare på ett annat sätt. Ja, men det där är intressant. Liksom. Det där är intressant, det här med som säger skam att söka hjälp. Och det var vi inne på i början lite grann, det här att vad är det som gör att man drar sig för att ringa, hej, jag har ett problem med mitt kokainmissbruk, eller jag har ett problem med mitt heroin. Vad är det som gör att man drar sig för att söka? Och där måste man ju uppmuntra fler att söka hjälp. Och det är ju, där tror jag på, det är informationer som hjälper, information. Hur gör vi när vi har folk som, att få folk att sluta röka för 30-40 år sedan? Jo, informera att det är dåligt. Här måste man informera, vill du ha hjälp eller bli av med lite, som de gör i USA. Vill du ha hjälp, var inte Chicago, skitsamma, någon stad där de hade ett jätteproblem med amfetamin. Där gick de ut med en jättekampanj, de sa så här: vill du bli drogfri, vill du kom hit, sök oss, ring det här, kom där. Och alltså, uppmuntra folk att komma verkligen. Men jag tror också det där är, vi får hålla isär lite grupperna, för jag tror att, alltså, så här, om vi tittar på de människor som de facto liksom dör som till en följd av sitt missbruk. De här där vi har pratat att vi har relativt höga dödstal liksom, narkotika. Och det är också så här, det är lite vanskligt hur vi räknar, hur duktiga är liksom, rättsmedicin på att obducera och titta liksom, och så här, och vad är kausalt, vad är liksom så här, men rena överdoser, där vi har legat ganska högt de senaste åren i Europa. Men det är ju en grupp, och där vet jag också, har hört flera som pratar om att så här, de människorna som till slut dör av sitt missbruk, de är ju ganska välkända av vården, av psykvården, av polis, av liksom alla instanser. De har ju gått igenom det här liksom, det statliga filtret under lång tid. Men det vi pratar om, när vi pratar om kanske folk som är så här, ja, men jag är på väg, det börjar liksom spåra lite grann för mig, att då lyfta telefonen, gå ner till vårdcentralen eller whatever och säga fan, jag behöver hjälp. Den tror inte jag är så problematisk. Nej. Utan jag tror snarare det handlar om de som är liksom etablerade, att de får ingen hjälp för att det handlar om byråkratiska liksom stolar som de trillar emellan, där med region, kommun till exempel. Att det är liksom, de går runt och sen har jag hört så här skräckexempel på, du är inne i behandling för ett opiatmissbruk, och så är du ute kanske och så röker du gräs, då blir du avstängd. Där kanske, oh, jag vet, du missar, där kanske så här, det, ja. Svära i kyrkan kanske, men cannabiset kanske var hjälp mot problem som uppstod av abstinensen och opiater. Jag vet inte, men det är ju lite så här, så analt kan det ju inte vara. Nej, men det där håller jag med om, för det har man hört flera som har sagt, de har misskött sina. Jag vet att de gick på vissa program, behandlingsprogram, och sen så får de ju inte vara ner på plattan till exempel. Och så är de där ändå, så blir de upptäckta, så som du säger, så blir de av med programmet. Ja. Och det där är ju något fel någonstans. Det är ju snarare, du behöver ju extra insats snarare i de där längre. Så att, men där är vi helt överens. Ja, man måste få hjälp om man har ett missbruk. Det är väl också med folk som försöker få ADHD-mediciner och ADHD-utredningar, som kanske också använder cannabis ibland. Och då så här, men du får ingen hjälp med din ADHD för du röker cannabis. Det är så här, ja, men vänta nu. Ja, det är moment 22 fel. Ja, ja, det är moment 22 och det är frukter och päron. Får jag ta tillbaka dig lite grann till det här med straff bara. Böter har vi ju nu för ringa nark. I alla 10 av 10 liksom. Är det bra eller ser du, alltså, på just ringa nark, finns det liksom andra straff? Återigen, vilka straff ska vi ha? Men om vi tar Pelle på krogen
hög som ett hus på kokain. Polisen råkar vara på plats. Man pissar av honom på plats där, får positiv test. Han får, jag vet inte vad det är idag, 5 000, nej, det är väl dagsböter nu. Ja, det är dagsböter. Ja, men 10 000 är böter, säger vi. Och han slantar upp den här 10 000 och fortsätter festa. Det kommer inte påverka honom så mycket egentligen. Men samtidigt, för vissa kanske det blir ett straff som är kännbart. Jag blir av med mina 10 000, fan också. Det var mycket pengar för mig. Men alltså, nu, återigen, en sak var klart. Så länge någonting är kriminellt, så måste också straffet för att bryta den regeln vi har bestämt här i samhället måste också vara kännbar på något sätt, annars kan vi skita i det någonstans. Det måste ju vara kännbart, annars det kan ju inte bara ha, ja, du, jag skallade dig så här, ja, men vet du vad, nu har du utgångsförbud i 2 dagar. Dumstra ut den på och ställa i hörnet. Ja, stå i hörnet här nu och säga. Alltså har inte du löst så här krogfighter med säg förlåt? Jo, nej, säg förlåt. Om du går åt vänster där borta, sluta inte gå. Och du går till höger, sluta inte gå. Och så kommer jag till dig sen. Och sen nej, jag borta. Säg förlåt. Ja. Säg förlåt och gå härifrån. Säg det. Jo, men alltså det där. Jag jobbar på förskola innan. Ja, det är praktiskt. Ja, det är fan tuffare. Det är samma sak. Ja. Nej, men alltså grejen. Jag är ju hävdat att ett straff måste vara ett straff. Sen, för jag förstår alla de här liksom halvdanna straffen där det inte är någonting. Och nu ska jag inte säga, men jag vet en person som åkte fast för kokain här nu i somras, var det väl, va? Som fick 40 000 i böter och slantade upp det, och sen gick livet vidare. Det straffet för den personen hade varit om det här hade blivit offentligt. Det är straffet för den personen. Om det här hade kommit ut i media, stigmat med mig, hade det varit jobbigt för den personen. Det är ju det. Ja. You don't want the news to fly, som de säger. Vad kan man ge för straff till en sån person? Alltså, till exempel för rena, om det bara, om han pyntar upp 40 000. Ja, alltså, jag är emot den här skampålen, är emot. Alltså, jag tycker inte vi ska ta tillbaka den. Så jag håller på att hänga ut i media tycker jag är helt värdelöst. Utan det är så här, det är det ekonomiska, men då i sånt där fall måste du ju smälla på. Nu kanske 40 000 var ganska mycket, kanske inte för den här personen då, men det är ändå mycket pengar. Och jag menar, en vanlig medborgare som får plötsligt 5 000, fan, det är ganska jobbigt ändå alltså. Och vi får inte glömma bort, du har inte mördat någon. Du är inte mördad, alltså, det du har gjort har ju egentligen inte påverkat någon annan människa. Vad du har gjort, du har haft narkotika i kroppen. Du får inte glömma bort det. Det vi sitter och pratar här nu är det är inte grov brottslighet vi sitter och pratar om. Det har jag aldrig tyckt. Det är ingen grov brottslighet. Sen kan man ta diskussionen det här att det är kopplat till grov brottslighet och göder vi den eller inte. Så här. Den diskussionen tycker jag är fånig, för det är klart att under nuvarande system så är det ju så. Ja, det blir ju så indirekt, men samtidigt Ja, men vi försöker ju, det är ju det nya sättet att säga sluta knarka, eller som Bengt Westerberg på sin tid så här, det ska vara förbjudet att knarka. Det nya sättet att säga det är så här, du gör det gängkriminalitet. Ja, jag vet. Och jag tycker den är problematisk på något sätt att säga, för då innebär att en hårsare som står på plattan och knejar, göder han gängen. Ja, det är ju det han gör. Ja, han gör det indirekt. För det är ju också så här, det är ju de men ska han straffas för det? Nej, men precis, det är det jag menar. Det blir snett ska för mig inte. För att liksom fortfarande så är ju precis som alkohol, de som är storkonsumenter och köper mycket alkohol, ja, men det är ju en liten minoritet som har problem med det liksom. Det är de som står för den mesta konsumtionen. Och det är ju samma sak med till exempel kokain och heroin liksom. Det är ju de som gör det i kriminaliteten. Men det förstår ju jag liksom, av vissa politiker, att de kan ju inte gå ut och skamma på det sättet. Nej, men jag tycker inte man ska lägga skam heller. Och samtidigt också, ja, men det ska vi lägga på individen att lösa den här problematiken, eller istället för att kanske se till att det inte får folk som idag är 10 år, så att, som är 10-åringar, att de om 3 år står och säljer hasch i Rågsved. Det är kanske där vi ska lägga istället liksom krutet, och att det är där vi ska lägga fokus istället för att gå på folk som köper kokain. Samtidigt så någonstans får man väl ha lite i baktanken då, så att, ja, men om jag köper kokain här nu, så har ju någon sålt det här och framställt det här, smugglat det här och levererat det här. Det får man ju ha, man får ju ha det på sitt samvete, men jag tycker inte att det är inte de som ska lösa den här problematiken. Det får man ha iPhone som är Kina. Ja, jag vet. Så säger det. Men det som är flygskam, jag menar på att när jag flyger till Mallis, så det är inte jag som ska lösa klimatfrågan genom att avstå flyga till Mallis, utan det finns andra sätt. Det är du som politiker som ska lösa det.
egentligen. Ja, ja. Ja, kanske inte så politiker i Sverige, utan det kanske är politiker i andra länder som ska lösa det. Fan, vi är bäst i världen, Sverige. Vi gör ett ganska bra jobb. Det roliga är att vi pratade om det innan du kom, men så här, ja, men för min uppfattning är att den här frågan, så drogfrågan i stort, är ingen politisk fråga i Sverige. Nej. Alltså, finns så här, inte på bordet någonstans. Nej, det gör ju inte det. Nej. Bland ungdomspartierna, men, finns det väl rätt så bäst. Ja, ja, men inte det, på det, hos Luff, alltså, bland vuxna, hos Liberalerna. Det bankar man nu då, på annat vis. Men för det du sa just nu, det är ju ett långt mer kontroversiellt ställningstagande om vi pratar liksom partipolitiskt. Ja. Än det är för mig som polis att sitta och säga att vi ska, ja, reglera cannabis. Ja. Liksom. Nej, jag tycker absolut att man måste titta på vad innebär det, att vad innebär en avkriminalisering? Ja. För eget bruk. Det tycker jag man ska titta på. Och jag tycker vi ska börja med, vad har en kriminalisering inneburit? Ja, precis. Och då, den är ju svår, för det vet vi ju inte riktigt. Nej, exakt. Och då ska vi utreda det. Ja, jag vet. Och det, men det jag säger, jag är för, titta på det här. Och sen säger jag så här, jag säger inte att det är bra. Jag säger inte så här, oj vad bra. Allting kommer lösa sig om vi avkriminaliserar eget bruk för 45-åringar. Jag säger inte det. Jag säger att jag ska titta på en utredning. Vad skulle det innebära? För att, skulle det innebära så här, men det skulle innebära att det blir inga missbruksproblem, det blir inte höjda sjukvården, det blir inga problem. Nej, men vad bra. Men alltså, vi måste ju titta på det. Jag är för, det är dags att titta på det. Jag tycker att vi måste titta på det. Vi har lite frågor från tittare också. Vi kan jag tycker att de har kommit in. Du har fått med dem sista dagen. Ja, de har ploppat in här under. Vi har förekommit dem. Ja, bra. Verkligen. Då har vi löst det kanske. Fantasilösa tittare. Vi kanske kan avrunda där, eller? Ja, om inte Martin har en fråga till Erik, eller Erik har en fråga till Martin kanske. Slutligen här, jag vet inte. Alltså, vi har ju suttit i en och en halv timme snart. Ja. Man kan inte ha en fråga efter en och en halv timme. Nej, jag vill bara säga att jag är glad att du är så nyanserad. För jag uppfattade inte som nyanserad när du satt med Jessica. Nej, men kanske för att hon la lite ord i munnen kanske. Ja, nu är inte hon här och kan försvara sig. Men jag ska inte säga, det låter mer låtande att säga att jag är positivt överraskad. Men jag tyckte att det var ett jävligt bra samtal. Ja, nej, men för grejen är så här, att jag har ju fortfarande min ståndpunkt att jag tycker vi ska ha en hård och skarp narkotikapolitik. Men jag är också för att vi måste ta hand om folk som hamnar i ett missbruk. Och jag är också för att vi måste titta på att ska vi ändra på vår narkotikapolitik. Det är mina tre punkter. Håller med. Inte om den första. Nej, men ja, rätt så unikt samtal kan jag tänka mig. Tre poliser och en pundare liksom som diskuterar narkotika. Nej, men det är mysigt liksom, så jag har ju suttit skäms här hela tiden. Nej, det får du inte göra. Men tack så jättemycket för att ni har kommit, Martin Melin och Erik Pletsch. Tack för det. Var kan man följa er någonstans och sådär? Ja, tyvärr på Twitter. På Twitter och Instagram. No, Instagram. Threads. Har du börjat på det? Ja, det heter det som heter det. Det är Instagram, Twitter. Instagram, Twitter. Ja, jag vet, det finns en till nu liksom. Det är inte det värde de hör liksom. Jag vet. Ja, det är mitt riktiga namn på X. Mm. Ja, och så Martin Melin. Det Martin Melin på Instagram. Mm. Och så du kan ju följa dig i politikerbanan också. Ja, man kan gå in på riksdagen.se, webb-tv. Exakt. Exakt. Det är bara dialogpolisen som sitter och håller på SVT och forum när vi käkar lunch. Ja, men stort tack för att ni kom. Ja, tack. Tack. Tack för att ni lyssnat på Oskyddat samtal. Ha det gött, hej. Gött. Ska vi spela in tre poliser i en golv nu istället?